något sånt ändå. Längst ner sa du. Det var, ja, här nere var det. Pop, pop, pop. Finns det något träd och sånt i kisten? Ja, det finns det. Han kommer nog ner och minar istället. Mysigt ställe du har här. Får se, vänta. Har ni hittat någon järn här nere då? Inte ännu, men vi har tagit oss ner till lava. Okej. Okay. Plockar bak för. Nej, vad fan håller jag på med? Ingen aning. Nej, men vad fan, det där var ju lys här inne. Vad håller jag på med? Hur har ni det med mat egentligen? Jag saknar 3 sticks. 3 matklubbor. Det är jävla långt ner och ner gott. Så långt ner du bara... Jag vill inte hoppa ner till dig mot den. Behöver du pickaxe? Ja, han hittar ju järn. Här kommer det pickaxe ner. Jag har. Ja, men du fick ju till. Jaha. Du är på väg ner i schaktet, Mika. Va? Du är på väg ner i schaktet. Nej. Jag står ju på kanten. Bössa kram. Bössa kram. Böss. Fan, kommer vi upp här då? Jag gräver mig ner. Jag börjar höra vatten. När det är möjligt. Så. Men en sak jag inte heller gör. Fy fan. Vi har kolen nere i ton. Den är nere i schaktet, ja. Ja. Ja, men det är en creeper där också. Låt han explodera så får vi ett större hål. Och där nere, ja men det är ju lugnt, han är ju hyfsat långt ner. Fan, det ramlar ner dit ner. Okej, YOLO MY GOS. YOLO MY GOS? Ja. Vart fan försvann han? Där. Hörrni. Ja. Jag kommer logga ut här, jag loggar in sen. No. Nej, vänta. Ja, men gör det så. Ja, men killa ska. Jag hittar mera järn och en till kryp. Så nu. Aj, jävlar. Jag ser ingenting. Är det någon som har något torches? Nej. Oh crap. Jag ser. Whoop. Ja, men snäll då. Matten hittade verkligen var schakt där nere. Kanske jag har du lust att göra några trappor upp då? Men gör dem själv bara. Du vet, ställ dig sen lägger den, hoppar och lägger den. Tänk så har vi en trappa upp istället och ner. Man håller på att bygga sådana där. Ja, men jag får göra det snart. Jag ska gå upp och göra torches åt oss. Jag ser inte skit där nere. Nej, alltså, jag har inte. Hur var det vi kom ner i det jävla schaktet? Ja, det var här då. Tror jag. Här var det. Alltså, måste jag logga ut från Edge? Vad sa du, Matte? Måste jag logga ut från min Skype på min dator om jag ska logga in på någon annan start? Ja, men jag ska in på Skype på den också, så ja. Ja, jag loggar ut när vi hörs snart. Hej. Ja. Hur fan var det man gjorde torches? Stick. Det var, ja, det var den bögen. Coca-Cola. Ja, nej, men det var det jag tänkte. Jag ska se.
där. Och att kol ska sitta här uppe. Jag fick 32 torches, jag tror vi överlever. Snarare kan se. Ja. Fast ja, det... vart jag är nu behöver jag inte ha någon, för jag har lava här. Ja men nice. Men vart jag är och håller på. Vi får se vilken level är jag på. 13. Vi ska längre ner. Hur är det du vet vilken level det är, by the way? Klicka på F3 ser man feet. Fan står det feet position. Kollar på Y-axeln. Ja, okej. Feet pops, ice pops. Jo, feet och ice pops. Ja! Jo! Säg så! Håller du på R-E-C-K? Va? R-E-C-K. Vadå, R-E-C? Ja. Då använder jag den här hissen ner då. Oh. Vilken hiss? Jaha. Vad menar den där hissen? Då här vi kommer på ner. Jag behöver käk. Har du käk? Nej. Får damma ut och fixa. Beror på ifall det är ljust ute. Jag tror det blir precis mörkt, eller du? Ja, mörkt där och det snöar och slash regnar. Fuck you. Vad nu då? Jag hittade ett skratt. Yeah, längst in typ. Komma in! Försvinn! Han står utanför dörren och håller på. Fråga om han vill. Sälja han kakor så får han komma in. Det är han inte gjort, han sköt med en bil. Nej, skjut tillbaka! Alltså det snöar och regnar ute. Det låter ju som ett härligt Gällivare-väder med andra ord. Jo. Jag har en pil i huvudet också. Istället för det skulle jag slänga in lite kol dit och så tar vi och smälter det där. Hur mycket kol har du? Nu har jag ingenting, jag gjorde all kol jag hittade till torches. Det är någon som inte behöver ha. Tänk att du... Ja, hur kritiskt ligger ni till? Jag ligger på 3 kvar nu bara. Vart är Matti då? Det vet vi inte. Ja, nej. Jag hittar någonting ner, jag vet fan vad det är för någonting. Eller ska du ner igen? Ner. I schakte. Jag är redan ner i schakte. Men då var det Matti bredvid mig. Ja. Du borde komma ner och ta en koll på det här då. Ja, jag hittar mer kol. Nu när jag vänder mig och kollar. Nice. Ja, där gick den på dig. Man hade en reserv. Ja just det, man behöver en till. Behöver en till ull. Så jag vet inte riktigt, vad är de här stenarna som lyser? Det är ju inte guld, det vet man jag. Redstone. Är det redstones? Ja. Okej. Okay. Fuck, process. Jaha. Nu vill hunden in. Regnar ännu men det är dag. Hej på dig då.
Jävlar, jag kan inte heller komma. Jag vill inte ta något. Jävlar, fiktar ifrån det. Jag går och släpper in hunden så att hon inte står bara själv här utanför. Gör det. Jag hade verkligen behövt käk. Jo. Djur. Fula djur. Jo. Jag har typ 2,5 bar kvar. Sen börjar jag svälta ihjäl. Jag har bara 3 hjärtan dessutom. Ja men. Jag hittade en kyckling. Kill it before it legs eggs. Legs eggs. Eggs. Ja, det var det jag sa. Legs eggs. Jag vet. Svenska den får hoppa. Och hitta typ ett paradis med kycklingar. Finns det inga fler kycklingar? Nej. Oh, där ska jag inte hoppa. Hitta lava också. Måste hitta lite fler kurser och sånt också. Kanske alla måste springa ut och leta efter kök. Ändå. Roger, roger. Hur mycket har du kvar? Ja, 3 bar sjunker sakta. Okej, får jag bara 1,5? Oh! Creeper! Vart då? Han var nere i källaren, men det är lugnt. Nere i källaren? Ja. Fan, kom han dit? Ja, det vet du fan, hörru du faktiskt. Mer creepers, hörru jag. Inte vart de är dock. Låter som att de är inne i kåken. Nej, ja, det är du som är inne. Ja, vi har en som står precis utanför. Aha. Jag hittar några spiderkor här. De är och klättrar upp i träden. Spiderpigs, spiderpigs. Låt vad det här var spiderpigs då. Det blir spiderkaos. Oh. Alltså vi har så mycket skit i det jävla chestet, jag behöver göra ett nytt chest. Ja, det är bara att göra. Jag försöker springa runt och hitta käk och jag har 1,5 hjärta kvar. Och ingen käk där alls där nere. Mm. Jag
Jag kommer inte ut härifrån just nu för att det står en jävel precis här utanför. Ja, jag tror jag ska kunna komma in då. Ja, när kom du ut? Ja, nu har jag bara ett pinne kvar. Åh, det blev ljust. Tack för dig. Jag vet inte vad det här är, men jag dör inte. God mode activate. Men typ. Fast alla djur och det kan ju slå på mig. Eller zombies eller det. Ja, nu tappar jag HP. Inte ett nytt schakt här. Så god mode, nej. Aj. Kan jag få sluta hoppa från hög höjden nu? Jag har ett hjärta kvar. Oj. Jag tror jag vandrar runt till våran början. Jo, det har jag. Hörru. Jag tror jag hittar pumpor. Vad fan? Jag gör det i början vart vi började. Nej. Jag vandrar runt hela öknen. Ja, oh shit, nu är jag slut på mat. Men jag dog nog inte. Jag borde inte svälta ihjäl. Nej, inte jag heller. Fuck. Ja. Hur gick det? Vad gick vad? Nej. Vad är det någonstans? Vi är ute och jagar mat. Vi jagar vad? Piggy! Jag ser två pigs. Vad kyckling. Det är en server med kreativ mode. Va? Med kreativ. Nej, det är inte kreativ. Nej, det är ju en sak. Ja, som du vill spela själv så går du. Ja. Det var det, alltså. Det är kreativt. Klickar på single player väljer New World. Ja, men det går ju om man kör flera också. Jo. Nu kör vi Survivor. Jag kommer aldrig hitta tillbaka till vår lilla hydda. Var så jävla säker. Du får borta sprungit. Sprang ut i snölandet då? Ja. Jag tror inte vi kommer ha någon djur här i närheten. Sen så när maten är slut då får vi springa åt helvete. Jo. Vad fan är mitt liv är det personen? Man säger inte mitt liv så här. Maten är, men det är för att du inte har någon slut på mat. Nej, men alltså, jag säger inte så att jag har yxorna med. Vi får flytta om grönkarna lite. Ja, det ska jag göra lite. Dags för dig att börja röra dig hemåt. Vem då? Du. Åh, oh, shit. Jag hittar så mycket kol här, alltså det är nog sjukt. Oh. Fuck. Kommer du ihåg vart det var så? Ja, oh, nej, det är inte. Nu börjar det bli mörkt eftersom att man kan spåna. Jag vill helst hinna hem innan det. Bara ett hjärta.
Nej, jag tror inte jag hinner hem i tid, så jag kommer nog få gräva ner mig och gömma mig. Jag kan hinna hem, men det är några jävla just brövhår. Jag hade ingen creeper utanför. Nej, inte vad jag såg. Jag ser något som lyser där borta. Hitta lava. Så är ju en massa roliga... Jag har roliga... börjat spåna. Jag är hemma nu i alla fall. Jag är hemma. I våra lilla koja. Jag har grävt ner mig under jord. Okay. Jag såg ett skelett och bara, nej du, jag vill inte springa nu. Jag tror att vi får utöka vårt hus här också. Jo, jo fan. Nej, jag vet inte. Åh, jag hör mål för mig. Och jag har inte med något torch, det är det värsta. Shit. Du bara sitter. Åh, jag rör mig inte. Jävla smäller nu, säger jag död. Aj, fan vad de gjorde en sån då. Fan vad de gjorde en säng. I'm just gonna sit here and take it easy, yeah. Ute. Är det? Nej, fan skojar. Nej, just det. Den är bara halvvägs. Oh, fuck! Va? Du gjorde det. Tre sängar i alla fall. Så kan vi göra. Hur går det för dig? Ja, jag vet inte om det är dag ut. Jag sitter här i min lilla... Nej, men snart är det. Får nog vänta en stund till. Det är nog kanske bäst. Annars går det bra.
Saft, saft, hallonsaft, bättre saft har ingen haft. Hallå? Mhm. Som paniken så kommer när man ser en zombie i fjärran. Spring! Shit, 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 shit! Typ. Eller buggtelefon. Saft, saft, hallå, saft. Bättre saft har jag faktiskt haft. Precis. Är det inte så? Jo, det är väl det. Kan det inte bli dag? Det är konstigt, nu var det helt stilla här. Nu var inte en enda zombie när det heter. Nej, men de gör väl mig. Men bara för att jag säger att ploppar upp en bak i mig. Fuck you. Försvinn. I don't like you. Get the fuck out of here. Försvinn bort med dig, dör jag nu, då dör de. Ja, han till han. Han är i ett jävla hål. Vad hittar jag för grotta? Varför zombie hör nu då? Bort! Usch, försvinn! Du kan typ börja röra uppåt. Nej, för jag hör dem precis som för jag vill inte gå därifrån. Ska se till när den börjar brinna, men det lär du ju höra. Nu ser jag solen i fjärran. Ja, jag gillar en liten sån till innan jag går upp. Mm. Du hörs, grabbar. Jo. Det börjar bli... Men helvete vad det flyger om de här jävla creeperna kommer att spränga. Okay, back to game. No.